Han har allsvenskans hetaste högerfot. IFK Norrköpings mittfältare Martin Smedberg Dalense har tillslaget som sin specialitet. Och det är ingen tillfällighet att han skruvar den som Beckham. Nej, men just det att, alltså att man inte gör de här höstlövinläggen, man säger så. De här höga inläggen som målvakten lätt går ut och plocka, utan bollen dyker. Det är madren för målet att gå ut och plocka en boll när bollen dyker, va. Och lite det har jag tagit inspiration från honom då, va. Och sen just hårdheten, att man vågar slå till bollen. Så att det är väl lite det jag har tagit från Beckham då, va. Men sen har jag ju skapat min egen stil. Alla som har följt min karriär sedan jag var liten vet att jag hade ett bra tillstånd när jag som ung. Men har fått jobba. Det var skolan, fotboll, träna med laget. Sen efter det var det jag och pappa som satt, stod ensam ut på planen och bara nötte hela tiden. Så att det är det som är hemligheten. Det är det som har gjort att man har fått det tillslag man har idag. Till att börja med så är det ju riktfoten som man kallar det för. Den här bestämmer ju vart bollen ska ta vägen, man säger så. Och sen så använder jag insida fot när jag skjuter iväg bollen. Jag slår gärna lite underifrån. Så att jag får det här dyket. Slår man här uppe på bollen så åker den automatiskt ner. Så att hitta den under där så att jag får den vågen. Frispark till exempel mot Häcken nu senast. Då kände jag direkt när jag slog till bollen att det här kan man aldrig kunna ta målvakten. Det är omöjligt för honom. Så att man känner det. Med Bertalense skruvar i mål! Ett nummer i världsklass. Signerat. Ett par mål har det blivit, men det är annars främst genom vassa inlägg och framspelningar Smedberg Dalense har utmärkt sig. Och han ligger också med i toppen av assistligan. Alltså, jag ska inte sticka under stolen, att det är klart, det är den ligan jag vill vinna, va? Och med min speltid så är det ju, jag är inte målgörare utan mer assistspelare, så att hade vi bara satt mer lägen och kanske sådär, så att jag kanske haft en, inte för att överdriva, men 10-12 assist redan nu. Så att, de brukar föra det ibland. Jag kan vara ganska frustrerad när jag känner att jag får till perfekta inlägg och de inte riktigt sätter dit dem. Såja! Tagning 102. När jag slår en inlägg så är det oftast, då letar jag ytor. Ja, det är ju alltså, det är ju de här, när jag får bollen ganska högt upp på plan. Kan följa med mig här? Ska jag visa. Då har jag en jätteyta att slå in bollen på. Så att här älskar jag att slå in bollarna från tidigt. Ska jag hitta dem. Ofta sitter de in i den ytan här. Här står deras försvarare. Och jag har bollen där uppe. Och hittar bollen just bakom försvaret och anfallarna. Eller försvaret och målvakten däremellan. Det är det perfekta inlägget. Sen är det bara för anfallarna att ta sig in så är det mål. Garanterat.